kanalen, tjo tjo. Ni vet om att ungefär en tank i skogen med röjsåg, det är lika mycket träning det som att hålla på med en timme paddel. Paddelträning. Så att, ja. Och jag skulle väl kanske till och med hävda att det är lite mer, för att paddelträningen vet du fan om du håller på så mycket med ben och liknande. Men det var skitsamma. Här var det sumpigt som fan. Men det är ju underbart. Ni hör ju. Solen lyser. Humlorna samlar nektar och pollen. Och fåglarna sjunger. Man går och röjer. Ja. Ja, nej. Det är, man är förundrad mycket i livet. Snart kommer regnet. Har det gått? Tjo. Kanon. Ja, jag måste lägga till en grej från där filmen. Vad jag menar med paddel, det är alltså en kanotpaddel. Trodde att det var rodd det handlade om. Men nu när jag har gått och använt hjärnan, vilket jag tydligen inte gör så jätteofta, så är väl paddel, det är väl när de springer runt och jagar en jävla boll i någon lokal med något jävla rackert. Kallar inte jag för paddel, men okej. Skitsamma. Så här är det i alla fall. Få i er bra med mat. Få i er bra med vätska. Se till så ni får bra med sömn. B6 och B12 vitaminer måste ni ha i er. Varför då? Jo, därför att ni behöver ha dopamin i kroppen. Har ni rätt mängd dopamin i kroppen, då kommer ni må bättre också. Jag lovar det. Ni kommer må mycket, mycket bättre. Säger inte att någon ska springa runt och äta massa kosttillskott eller vitamintabletter och skit. Nej. Jag bara sa, titta vad som har B6 och B12 i sig, så äter ni mycket av det. Järn, zink, selen, allting. Alla mineraler måste man ge. Och så motion. Och vad är väl motion om att springa med röjsåg? Gå ut i skogen med röjsåg. Och gå i sitt tempo. Och bara röj. Det är roligt för helvete. Det är skitkul. Och man ser vad man skapar. Och där kom Tora. Oskar. Och man kan skapa någonting och det ger värde. Och framtid. Om 25-30 år, där jag är nu, då kommer det vara fin gallringsskog av det här. Och då får vi se vad som blir av skogen då. Jag är övertygad att jag kommer inte springa runt med röjsågen på samma sätt då. Om det ens är tillåtet. Men under tiden kan jag ju ha roligt. Eller hur? Ha en bra onsdag, så hörs vi. Tjo.